Vi älskar de här tjejerna. Och gå in och gärna och kommentera och gilla och prenumerera och pussa oss på skinkorna. Känner ni, men lägg av nu. Alltså, vad skulle världen göra utan Johnny och Johanna? Nej, vad skulle världen göra utan Samir och Viktor? Du och Sigrid träffades i Let's Dance. Nu kommer en ny säsong, ni kommer hänga där, ni kommer heja på Viktor. Alltså, vore det inte drömmen om du bara gick ner på knä framför Sigrid i danssalen? Är du galen? Vadå då? Vad är det här? Jag kan ju inte bara vilja gifta mig eller förlova mig med Sigrid direkt nu. Vi har träffats ett år. På tal om bröllop. Samir, hur ser ditt drömbröllop ut? Det är en bra fråga. Utomlands. Alltså, jag vill typ ha en poolfest. Alltså, fattar du nice? Jag tror att jag skulle vilja gifta mig i Las Vegas. Det finns ju de som gifter sig i Las Vegas och åker hem sen. Men om nu Samir, du gifter dig med Sigrid, kommer Viktor vara liksom, vad heter det? Best man. Jag är best man och ska sjunga en sång. Jag vill att Viktor ska gå och hålla i klänningen, vet, som barnen gör det. Vill du gifta dig och ha ett stort bröllop? Jag vet inte. Alltså, så här, jag har ingen aning. Jag har inte tänkt så långt. Men man vet inte det förrän man är 30. Du har två år kvar. Fast du har ändå varit samma med Sigrid ett år. Har ni inte pratat om ett bröllop? Har du och din... Ja, det är klart ni har. 100%! Alltså, vi pratade om första dagen. Ja, men berätta om... Liksom, har ni inte pratat någonting om bröllop, menar du, Samir? Jo, Nishti sa gifter inte. Min assistent. Hon sa gifter inte. Jag var gift i 12 år. Och om du gifter, då vill du vara utomlands liksom? Ja, det skulle jag vilja. Ja. Jag skulle vilja dra med hela familj och släkte och allting, släkte. Så och vänner. Vi komma. Ja, det kan ni få göra. Och jag lyfter klänningen på Samir. Det blir bra. Tror du att Sigrid skulle säga att vi fick komma också? Jag har ingen aning. Ja, det skulle hon. Ja. Jag var nej. Utan de här grejerna, då är utan tvekan alla dagar i veckan. De får dina och de här får mina. Nej, kan vi prata om Samir och Viktor istället i intervjun? Hallå, vad tyckte du om intervjun med Samir och Viktor? Vad tyckte du om intervjun med Samir och Viktor? Den när vi kastade grädde i ansiktet. Nej, det gjorde du nu. Ja. Men det är typ som att ibland så vill de liksom, ibland vill jag vara lite så här. Nej, men vi har inte pratat om barn, vi har inte pratat om bröllop, men så har de det typ, eller? Jag ska vara lite snika ibland, men vi kommer ihåg Samir. Allt kommer vi ihåg. We do remember. Hoppar jag på linsen nu, eller? Ja. Men det, jag tyckte det var kul i alla fall att Samir gärna vill komma med oss på bröllopet. Ja, men Sigrid vill ju inte det. Nej. Samir vill, men Sigrid vill inte. Nej. Men om vi kan liksom muta Sigrid. Tror ni att vi kan muta Sigrid? Det kan bli vår nästa challenge. Exakt. Hur ska vi muta Sigrid till att få vara med på bröllopet? Jag tycker att vi lovar här och nu er att vi kommer göra ett klipp med Sigrid där vi på något vis ska liksom muta henne till att vi får komma på Samir och Sigrids bröllop. Vi ska lösa det här. Kan ni ge lite tips? Hur? Kommentera. Hur tycker ni att vi ska göra det här? Vi älskar de här tjejerna. Och gå in och gärna och kommentera och gilla och prenumerera och pussa oss på skinkorna.